Hej och välkomna till Timbro. Idag ska vi prata om ett dramatiskt år i svensk historia. Några kanske rent av skulle säga att det är året som la grunden för det moderna Sverige. Nämligen revolutionsåret 1809 och tillkomsten av 1809 års regeringsform. Med mig här idag har jag Mattias Varg som är doktorand i historia vid Mittuniversitetet och som har skrivit boken Revolutionen 1809 som vi lanserar idag. Roligt att ha dig hem, Mattias. Tack, det är kul att vara här. Först och främst, hur föddes idén till den här boken? En ganska omständig historia faktiskt. Jag började med att jag intresserade mig för en dikt, eller rättare sagt en strof ur en dikt. Det var Esaias Tegnérs Svea och raden om att inom Sveriges gräns erövra Finland åter. Jag fick upp i ögonen för att den här raden var omgiven av en myt. Det fanns uppgifter och finns i många svenska historieböcker om att den här raden kom till av påtryckningar från kronprins Karl Johan, den första Bernadotte, som när han la om Sveriges utrikespolitiska inriktning 1812 mer eller mindre tvingade Tegnér att skriva in det där. Men jag konstaterade att det där stämde inte. För det första så var det så att Tegnér skrev in den där raden före den utrikespolitiska omvälvningen, och dessutom så fanns det här med som en slags paroll i svensk politik från 1809, alltså innan Bernadotte kom till makten. Så att alla de här grejerna gjorde att jag fick upp i ögonen för några saker. För det första att det var så otroligt dramatiskt det som hände 1809. För det andra att det fanns en fantastiskt spännande idévärld bland de här människorna som gjorde den här revolutionen. Och för det tredje att det här ämnet var jättenördigt. Det var liksom ingen som fattade vad jag pratade om när jag pratade om 1809. Och den här boken har vi kommit till som ett försök att berätta om 1809 för den som kanske inte har de här vedertagna referenserna till regeringsformen 1809 eller som har tragglat Svea i skolan som folk gjorde i äldre generationer. Men när jag lyssnat runt bland mina politiskt intresserade vänner och bekanta inför det här samtalet har jag slagits av hur skralt det är med kunskaperna om händelserna 1809. De flesta har talat om regeringsformen förstås, men få vet någonting om dess tillkomst. Vad tror du det beror på? Ja, jag kan tänka mig att om du frågar vidare där och vad känner man till om tiden, ja, då kanske det är någon som säger att ja, men Sverige förlorade Finland, och sen kommer det här med Bernadotte in. Och jag tror att en viktig anledning till att man vet så lite om 1809, att det hamnar i skuggan så mycket, det är det som händer året efter när Bernadotte väljs till svensk kronprins. Och det har ju egentligen ingen, det har en indirekt, men ingen, det är inte som en direkt konsekvens av revolutionen. Och av den anledningen så har det blivit på något vis en historieskrivning som gör Bernadotte till det stora kontinuitetsbrottet i Sverige vid den här tiden. Både oppositionen mot Bernadotte och hans sympatisörer framhåller hans betydelse. Och det här har gett upphov till en rad serie myter och schabloner i svensk historieskrivning. Och en av dem, en schablon, är nog att 1810 mera ses, man framhäver mera kontinuiteten med det föregående gustavianska statsväldet än att man ser det kontinuitetsbrott som faktiskt skedde. Men vilken var den mylla som revolutionen växte fram ur? Kan du berätta lite om hur Sverige såg ut som land vintern 1808-1809 då din berättelse tar sin början? Det man kan ha med sig är ju för första att det var ju, Sverige var ett envälde. Vi hade en kung som la sig i allt, va? Från de stora besluten till längden på manskapets polisonger och mustascher ungefär. Va? Det fanns ingen tryckfrihet. Man kallar den här tiden för järnåren. Kungen hette Gustav den fjärde Adolf och hade en ganska stark upplevelse av sin egen heliga plikt att besegra Napoleon Bonaparte, som vid den här tiden då kejsar Napoleon stod fortfarande på höjden av sin makt vid den här tiden. Och de här idéerna var ganska olyckliga och drev in Sverige i ett väldigt olyckligt krig där som slutade med att Sverige är omringad av fiender, Ryssland och Danmark på ena sidan och andra sidan, och Ryssland invaderar Finland. Och 1808-1809 är det
ett ganska utbrett elände med sjukdomar och svält och kyla och det ena med det andra. Så att förtroendet för kungens förmåga att leda landet är vid det här laget nere på botten, och han har knappt några vänner kvar, skulle jag säga. Kan du säga någonting om vilka tänkare och vilken typ av idéer som påverkade revolutionärerna? Ja, det kan man absolut se. Och där finns det ett fantastiskt material i 1790-talets litterära utgivning. Där det fortfarande fanns en möjlighet för en opposition att göra sig hörd. Och det man ska med sig är att för det första att man var väldigt upptagen av franska revolutionen. 1790-talet var ju franska revolutionens årtionde. Och man funderade mycket kring hur man skulle å ena sidan då ta tillvara till det hopp för mänskligheten som franska revolutionen hade inneburit om en socialt och ekonomiskt reformerad tillvaro och så. Å andra sidan så ville man ju då samtidigt bevara ordningen och en liksom kontroll av en stark regeringsmakt för att undvika urspårningar som jakobinernas skräckvälde. Och i det här tänkandet så tog man ju mycket hjälp av en tradition som handlar mycket om det här med maktdelning och maktfördelning. Montesquieu, Delolme, Immanuel Kant kan man också se det perspektivet, som var hade en väldigt stark ställning i 1790-talets svenska opposition och ansågs vara en samhällsomstörtande filosof då av kungen etc. Även Adam Smith kommer in i Sverige i det här sammanhanget, skulle jag vilja påstå. I boken skildrar du revolutionen genom Georg Adlers Barre, som väl måste beskrivas som en central person i svensk historia, men som för de allra flesta är helt okänd. Vill du berätta lite om vem Adlers Barre var? Alltså, han blev väl en kändis i Sverige just som en av de här skriftställarna under 1790-talet som var lite uppstudsig. Han gav ut flera skrifter, och den mest kända är den som heter Läsning i blandade ämnen, som var väl den tidens största litterära framgång. Eller publicistiska framgång, kanske man ska säga. Kungen kallade det för läsning i brännbara ämnen, för det ansågs ju inte vara helt regeringsvänligt, utan tvärtom. Sen så blir han är också en av de ledande oppositionsmännen under riksdagen i Norrköping 1800, som var den sista stora opinionsyttringen i Sverige före 1809. Och är ju som en känd politiker och blir kanske därför i samband med att han återinträder i armén, han har en militär bakgrund, så kanske därför så blir han liksom insnärjd i mycket av de här konspirationerna som är i full fart under 1808-1809, konspirationer om att störta kungen och införa en ny ordning. Och sakerna bär sig väl inte bättre än så att det blir han som blir ledaren för det första steget, och det är en grupp officerare i Värmland, och deras revolutionsplan är ganska enkel. De ska ockupera Karlstad och skicka ut en proklamation över Sverige och tala om att nu börjar revolutionen, nu kommer vi att tåga mot Stockholm och kräva att man kallar in en riksdag som beslutar om fäderneslandets angelägenheter och återger fred till det styckade fäderneslandet, ungefär så. En sak som slog mig när jag läste din bok är den närvarokänsla du lyckas skapa, och som faktiskt på många sätt och vis påminner om journalistiska reportage om aktuella politiska händelser. När man läser exempelvis kapitlet om just när revolutionsarmén tågar in i Karlstad, kan man verkligen som läsare tänka sig in i hur det måste ha känts att vara på plats där den här natten i mars 1809. Men hur går man egentligen tillväga när man för att få den här typen av detaljerikedom när man uppenbart själv inte varit på plats och när man inte har tillgång till personer som varit det heller? Alltså hur gör man som historiker? Ja, men det är ju på riktigt, för det första så är det ju, precis som du säger, det har ju varit en ambition, och det är väl det första steget, att man måste
Jag har ju velat använda mig av dokumentärreportagets berättande. Populärhistoriska berättelser är ju oftast mer uttalade i sitt, ja, tydligt beskriver vilka som är hjältar och skurkar och sådär. Här har jag ju mer försökt att hitta en empati och ett driv fram i berättelsen genom att lyfta fram detaljer och motstridigheter och de mänskliga aspekterna av figurerna på något vis. Och det finns ju jättemycket forskning att luta sig tillbaka på, men det, sen handlar det ju mycket om att man måste söka upp de här personarkiven och gå igenom brevväxlingen och memoarerna och sådär, och inte bara söka i det som har att göra med det som hände 1809, utan även leta liksom bland det andra materialet, och plötsligt så hittar man en uppgift om att, ja, här står det att han skorrar. Ja, men då skriver jag någonstans att han skorrade etc. Och just den här natten, då sitter ju Adelsparre, eller sitter, han ligger på sofflocket och dikterar revolutionsproklamationen, och hans adjutant Flack beskriver ju hur Adelsparre där omväxlande håller på med den här högtravande proklamationen, och sen så i andra sekunden så skämtar de om det vackra lantvärnet, som ju var en omskrivning av de snygga brudarna i Karlstad. Och då får man ju då gå till brevväxlingen mellan Adelsparre och Flack för att hitta igen den där jargongen. Och då kan man ju hitta väldigt mycket roliga exempel på den här växlingen mellan de här höga politiska målen å ena sidan, och så andra sidan lite grann under bältet och så där. Så att det är liksom sådana metoder man får ta till för att försöka nå fram till de där mänskliga sidorna. Låt oss prata lite om resultatet av revolutionen. 1809 års regeringsform kommer att överleva, ja, demokratiseringen och gälla fram till 1974. Vad var det som gjorde den så framåtblickande och så livskraftig? Jag tror att liksom en viktig grej som man måste ha med sig, det är att den här konstitutionen, den räknade väldigt mycket med sin egen förändring. Den är beskriven närmast som preliminär till sin karaktär när den presenteras. Till viss del så var det här utav ren nödvändighet. Man hade inte så lång tid på sig om man skulle göra klart det här och samtidigt fullfölja kriget som fortfarande pågick. Va? Sen så är det mer än så. Det går ju att hitta en linje ifrån den här oppositionella litteraturen från 1790-talet, och man ser att det här är ett ideal, den, på något vis den idén om en långsam progressiv förändring och hur den ska gå till. Och här tror jag Kant är en viktig person i sammanhanget. Hans Hjärta, som ju var kantian får man säga, är ju den som skriver ett förklarande memorial till den här regeringsformen. Och i det här så målar han ju upp en bild av hur regeringsformen har öppnat upp för tryckfrihet, öppnat upp för regelbundna riksdagar, och på det viset så ska skapas då ett ömsesidigt utbyte mellan medborgarna där en medborgaranda får ta plats och skapa en långsam förändring av normer och lagar. Som då ska vara skyddad av en stark kungamakt å andra sidan, som inte ska lägga sig i de här lagarna utan mer vara en skyddande kraft i det hela. Man var väldigt skeptisk mot det här med att på auktoritär väg tvinga fram radikala reformer. Det var någonting som man såg var närmast automatiskt ledde till motkrafter som skapade en dialektik som absolut inte behövde vara positiv för ett samhälle. Och det fanns ju många tillfällen, tycker jag, under revolutionen 1809 där man stod i ett sånt vägval, där man hade kunnat driva på reformer uppifrån med hjälp av de här militärerna från revolutionskåren som fanns i Stockholm under riksdagen. Man hade kunnat mer eller mindre diktera de politiska besluten med hjälp av hotet från sina blanka vapen. Va? Men man valde att inte göra det utifrån den här visionen, skulle jag påstå. Avslutningsvis, finns det någon plats som haft stor betydelse i samband med revolutionen 1809 som du tycker att vi som läst boken och fascinerats av den här berättelsen borde besöka?
Det roliga är ju att många av de här platserna som längs marsvägen mellan Karlstad och Stockholm, de är ju ett antiklimax. De finns ju kvar och husen finns kvar, men de är helt bortglömda. Och jag har ju ringt folk som har, där Västra armén stannade till på vägen, och de vet inte om, jaha, vad det här är det? Nej, det kan inte stämma. Liksom så. Men komma till Stockholm så finns det ju mycket att hämta. Här finns ju platser kvar. Och jag börjar boken med Gustav Adolfs torg, och det är väl nog det jag skulle vilja lyfta fram, för att det är nästan som ett maskhål i tiden där man kan se dåtidens politiska villkor. Det var ju en nybyggd monumental plats med Gustav Adolfs ryttarstaty i centrum, som var en spegel av de ambitioner man hade att fortfarande spela en, att Sverige fortfarande skulle spela en stor roll i Europa. Det fanns då Arvfurstens palats, som då var bostad åt prinsessan Sofia Albertina, och mitt emot var ju då operahuset, som såg exakt likadant ut på den tiden och som kungen hade stängt för det påminner honom om mordet på hans pappa. Och det var Norrbro var nytt och alltihopa det där. Och det är ju inte bara det att man ser lite grann av det gustavianska enväldet, utan det är ju också så att när revolutionskåren tågar in i Stockholm för att möta riksföreståndaren på Skeppsbron, så går de också förbi Gustav Adolfs torg. Prinsessan står och vinkar från sitt palats, och adelsbarre sänker sin värja av vördnadsfullhet inför henne och inför Gustav Adolfs statyn och sådär, vilket ju då är lite paradoxalt eftersom hans ambition var ju både att skära av hennes familjs rätt till den svenska tronen och även att skära av Sveriges resterande ambitioner om att spela en stormaktsroll i Europa. Stort tack Mattias för det här samtalet och för en mycket läsvärd bok. Revolutionen 1809 finns att köpa i din bokhandel och på Timbro förlags hemsida. Stort tack till er som lyssnat.